Ja, Kim Wall var ju en journalist som hade hela världen som arbetsfält, men hon kommer här från Trelleborg, eller kom från Trelleborg. Och här nere på stranden har många samlats för att tända ljus för att hedra henne. Hur går man vidare nu? Ja, polisen i Danmark har nu trappat upp polisutredningen och speciellt då sökningen efter andra kroppsdelar eller ledtrådar. Och till sin hjälp har man tagit civilförsvaret som har med dels genom att snorkla och dels genom att vada längs strandpartierna på ön Amer letat efter mer bevis.